Anhöriga till personer som kan kopplas till gängkriminalitet har den senaste tiden varit måltavlor i vissa dåd. Nej, men de berättar att de är livrädda, att de inte vet när det kan skjutas genom deras dörr, när det kan sprängas vid deras port. Det här som har hänt, det vi har sett, framförallt då två dåd där man ju i alla fall misstänker att man har de facto riktat in sig på just de anhöriga som måltavlor, det har ju sänt rädslevågor genom hela samhället såklart, men framför allt hos de anhöriga till de kriminella. Mm. Och det handlar ju då bland annat om det här fallet i Tullinge där en pappa till en person med kopplingar till gängmiljön till och med blev mördad. Mm. Skulle du säga att det här är en förskjutning i våldet på något sätt det vi ser nu? Ja, men det är det. Alltså, att de kriminella har varit hänsynslösa, det har de ju alltid varit. Vi har ju genom åren haft massa exempel på till och med barn som har mördats i de här gängkrigen och många som har fallit offer. Men då har ju det alltid varit oavsiktligt. Det vi ser nu och det polisen tror sig se, ingen är ju dömd och vi har inte motiven helt klarlagda. Men det är ju att man faktiskt riktar in sig på att skada just de anhöriga. För att det vi ser nu framför allt, de här konflikterna och de här dåden har vi framför allt sett kopplade till konflikten mellan de som kallas för greken och kurdiska räven. Mm. Och de själva befinner sig utomlands. De går inte att komma åt. Så att man har istället riktat in sig på att skada deras anhöriga. Antagligen för att skrämmas eller för att locka hem dem hit till Sverige igen. Men det man vill uppnå då är att ändå på något sätt hota personer som man inte kan hota direkt så att säga. Tror du att det är en fungerande taktik? Kommer vi få se mer av det här? Ja, tyvärr är det ju ofta så. Det vi har sett är att de här spiralerna, de håller ju på ett tag. Till slut så bryts de alltid och sen börjar en ny spiral. Men det blir ju att hämnd blir på hämnd blir på hämnd. Om du skjuter 10 skott genom min dörr, då ska jag skjuta 20 skott genom din. Om du mördar min pappa, då ska jag mörda din mamma. Och det är det här som är skrämmande, att man inte vet hur det här kommer att sluta. Det man ju får hoppas nu är att till och med de kriminella har fått nog och tycker att det har gått för långt. Och vi har fått en del indikationer på det, dels genom poliser vi har pratat med, att det här är över en gräns till och med för dem. Och det polisen också uttrycker, de vi pratar med, det är ju att hur ska vi hinna med att skydda alla dessa anhöriga när vi knappt ens hinner utreda de mord och mordförsök vi har?